Kysses. Väck din son. Och visa dig för honom. Låt honom hjälpa dig med friarna. Nej. Låt honom slippa blodet. Han är för ung. Jag häver förtrollningen. Och du ser ändå som man brukar säga Homeros skrev. Det är alltså en historia som är ungefär 3000 år gammal. Vad vi tar fasta på är att den har berättats som en saga. Så i grunden så gör vi samma sak som de gjorde då. Vi berättar den också som en saga. Genast satte Odysseus igång och fällde träd som han sammanfogade till en flotte på vilken han reste mast och byggde ett skjul. Kalypso skänkte honom ett segel. För långa tider och vackra kläder. Från början var en väldigt kärleksfull människa, en kung som en god kung som älskar sin befolkning, som älskar sitt folk och slavarna i hemmet. Han är en god människa och så tvingas han ut i kriget och där genomgår han en förändring så att efter 20 år så kommer han tillbaka som en krigare helt enkelt, skadad av våldet och hur ska han nu kunna ta hand om sin familj? Hur ska han kunna komma tillbaks till sin familj? De behöver honom inte längre, de har klarat sig utan honom. Pappa? Är det du? På riktigt? Det kommer att ordna sig. Och när han ska komma hem så drabbas han av en rad olyckor och han blir ovän med Poseidon, havsguden. Mäktige Poseidon! Snälla, skona mig! Nej! Och en ofantlig våg störtade över honom, knäckte masten, splittrade flotten och slungade ut honom i det stormande havet. Odysseus drogs ner under vattnet, tyngd av sina kläder. Och så äntligen kom han upp, sparkade av sig kläderna och simmade bort till en stock. Trots att det är en man som är lite till åren så finns det fortfarande ett barnsligt naivt drag hos honom. Men det finns också en svart sida. Och hur man ska förena de här, det är lite pjäsens dilemma. Ja, vårt formspråk är väldigt expressivt. Vi använder oss utav min. Vi använder oss av berättande och vi använder oss av teater. Här var bara en liten hydda med några svin här när jag flott i Troja. Ja, Eumaios har förvaltat din egendom väl. Han kommer känna igen mig. Jag tror att barn har en väldigt stor glädje utav att se den här myten, den här sagan. För den är lika aktuell idag som den var för 3000 år sedan. Den handlar om oss som människor och jag tror det är bra för barn att förstå att vi har en historia. Det är underhållning också, det ska man inte glömma. Den här pjäsen är en musty action thriller. Rik blir fattig, skepp är kvar, ung blir gammal, tiden